Då ska vi få vädret för den kommande veckan, så därför säger jag hej och faktiskt också hej då till meteorolog Lena Frunke. Du gör ju din sista sändning ikväll. Ja, tydligen gör jag det. Ja. Mm. Så Lena, hur ser det ut då? Jo, nej men jag ska väl klara av det tror jag. Jag har ju en del hobbys och sådär. Så att... Jag tänkte mest på vädret, Lena. Alltså, ja men det är klart. För en sekund trodde jag att det var liksom omtanke om en kollega, men nej, det är klart. Ett lite lättare regnoväder drar in här över södra Sverige och kanske till och med drar över mitt ex, Gabriel Hultqvist. En man som drog över exakt allt utom mig under den tiden när vi var tillsammans 1995-1999. Lena, du kanske inte ska hänga ut. Nej, och i Götaland, precis, ja, här... bor en annan idiotjävel som heter Gunilla Larsson, Europas absolut sämsta frisör, alla kategorier. Man skulle också kunna tro att det var hon som hade klippt det här stolpskottet. Ja, en annan som hänger sig kvar fast han inte har något hår kvar, det är den här. Lena, nu tycker jag... Ja, på onsdag och torsdag kommer det att dugga lokalt i Stockholms innerstad när jag slungar avföring i små kuvert till alla tv-chefer som avskedar kompetenta väderkvinnor utan synbart skäl. Och slutligen, fredag, söndag, kommer jag att vara skitfull på Lanzarote så ni får ha vilket väder ni vill. Pff.